Nej, så. Så inget följer batteriet. Nu brinner det ganska bra. Det rasar ut brinnande skit. Har du kabel i eller inte? Halt. Han är beredd. Nu startar han. Nice! Kör igång nu för fan, nu brinner det. Okej, det är inte tillräckligt. Men det stoppar ju fortfarande. Ja. Grande final. Nej, jag hade inte bara